Det här är Vakna med The Voice, live i kanal 5 och på radio. Och sen så kan jag också berätta att det kommer att släppas en ny superduett snart, verkar det som. Mellan? Ja, nu måste jag, det är två stycken stora personer. Om jag säger så här, jag säger en av dem så får ni gissa vem nästa person blir. Jaha. Shakira och... Oj, jag älskar Shakira. Oj, Shakira. Och varför skulle jag veta vem hon ska sjunga med? Är det en tjej eller kille? Tjej. En tjej? Samma slags, inte samma gebit, men stor samma tid som hon blev stor. Shakira och... Pink! Nästan. Nej. Och Britney ska släppa tillsammans. Åh gud, jag vågade inte ens hoppas. Nej. Och det här ska nämligen produceras gud, av ingen mindre av en av Will I Am. Aha, och okay. Pharrell Williams. Åh fy fan vad bra. Så det här kan bli en riktig supergrej tror jag. Alltså jag älskar Shakira och jag älskar Britney. Det här kan inte bli annat än succé. Eller så Nej. Blir det platt fall bara för att det är för mycket av det goda. Jag tänker bara på resten hur det ska gå ihop. Jag tänker på hennes och den andra. Jag tror det kommer bli bra. Jag tror de fixar det. Ja, med Will I Am och Pharrell. Alltså, att det kommer funka. Fan vad härligt. Mm. Och sen slutligen så har vi då sista biten och det är Lady Gaga. Mm. Oh, that one. Ni vet ju henne. Ni vet ju hennes look. Hon kör ju väldigt stark närvarostil. Det är mycket detaljer och avantgarde på många plan. Hennes kille, Taylor Kinney, som hon var tillsammans med ett halvår, har vänligt men bestämt sagt att nej, jag orkar faktiskt inte med den här Lady Gaga-personen, utan jag tycker om Stephanie. Mm. Så om du vänligen lämnar Lady Gaga utanför dörren så är jag väldigt... kommer hem. Ja, för jag är inte dugg intresserad. För hon har tydligen, hon har berättat här också, hon har tydligen kanaliserat Lady Gaga 24 timmar om dygnet. Mm. Och hon har tänkt att det är något hon ska komma in i roll. Mm. Men det här funkar inte i sänghalmen och det är inte speciellt kul. Vilket man kan tänka sig, men jag kan också tänka mig vilket jävla ego man får när dörrar öppnas och röda mattor slängs ut så fort man bara kliver utanför sin egen tomtgräns. Alltså, liksom. I min värld så är Lady Gaga, hon är ju en konstnär. Och det är ju konst det hon gör med sig själv. Sen kan jag ju tycka lite komsikomsa kring musiken faktiskt, helt ärligt. Men hur länge ska hon orka då? Ja, men alltså, och klä ut sig på det där sättet, tror hon det är har det galet. I sig. Hon har det i sig. Det är som Yoko Ono eller... alltså, det är art. Jag tror hon kommer fortsätta för alltid. För sen kommer det liksom... se ut på lite olika sätt, men det kommer alltid se ut, det är jag övertygad om. Ja, men jag tror att de måste komma med någonting mer än så också, för till slut så kan man ju även det, då blir det liksom ingen nyhet att de kommer med någon konstig klädsel. Nej, för att nej, hålla men det är liksom... det jag menar, att men... det kan ta uttryck på olika sätt. Det kan, gillar ni hennes sångröst? Jag tycker hon sjunger fantastiskt bra faktiskt. Gör det, ja, det gör. Jag har svårt för musiken överhuvudtaget. Jag tycker om personen, men inte musiken så mycket. Nej, okej, okay, bra. Live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice. Stockholms bästa hits non-stop.